Robban, hur är känslan nu när säsongen tog slut så här i åttondelsfinalen? Oj, nej, det är surt. Det är klart att man hade velat varit med och gått vidare när festen börjar. För det är nu festen börjar. Jag tycker vi har gjort en jättebra matchserie mot Färjestad. Jag tycker Färjestad har också gjort en bra matchserie. Det har varit tätt och tufft och det har smält. Och det har varit jäkligt jämna matcher som har kunnat gått åt båda hållen. Tyvärr får inte vi gå vidare och vara med nu när de stora festerna börjar. Jag tycker att vi har svängt runt säsongen bra på slutet och gjort oss bättre och bättre längre resan har gått. Och det hade varit jäkligt intressant att se att Djurgården hockey i en kvartsfinal. Nu får vi inte det tyvärr. Vad sa ni i omklädningsrummet till varandra nu efter matchen? Ja, vad säger vi? Jag zoomade ut egentligen och sa att jag var stolt över hur vi har vänt runt resan från att vara till källan. Och gav killarna beröm för det och beröm för matchen mot Färjestad. Sen så var jag inte, och killarna inte nöjda heller med att inte gå vidare. För det känner vi någonstans att matchen fanns ju där att vinna och matchen fanns där att vinna. Så att någonstans fick jag zooma ut och försöka visa en stolthet vad gruppen har genomfört och tagit sig samman för att ta sig till en åttondel. Men samtidigt kan vi inte vara nöjda med att inte gå till kvartsfinal någonstans. Och när vi har chansen att gå dit som vi alla känner, och det är väl det som är jäkligt surt. Och hur gick coachningen för er del där särskilt i slutminuterna när ni behövde jaga och göra mål? Ja, vi hamnade ju ett 4-mot-4 läge där vi fick försöka ta ut målvakten. Det gjorde vi och lyckades få in 4-3 där. Och sen så försökte vi göra om samma sak då och fick ett läge där Postle fick in och puck framför mål. Tyvärr fick han inte träff på det, och sen vände spelet och då kunde Färjestad göra 5-3 i öppet mål då. Så det var lite, och sen var hade vi gjort av med en timeout så var vi tvungna att byta Adam mot Hellan bara för att kunna ge lite instruktioner också till killarna. Så att, ja. Men du, annars, hur ser du på situationerna som uppstår under hela matchen? Nej, det är en bra match här, och det är mycket kamp, och den situationen som folk vill diskutera, det är ju Alena, det målet som blir eller inte målet som blir. Det är en kampsituation som jag tycker, som domaren uppfattar att han har puttat in Holös i målet. Och då har väl jag en avvikande åsikt. Samtidigt som jag sagt, jag tycker att Nord är ligans bästa domare. Så att jag kommer inte alltid vara överens med alla hans domslut under säsong. Och framförallt kanske inte på ett sånt domslut här idag, men någonstans måste jag acceptera det också. Vi skulle kanske gjort något mål på något annat läge också, så att ja, så är det. Och du var inne på det alldeles nyss att du zoomade ut och pratade med killarna lite om säsongsval. Men vad säger du just nu om säsongen som har varit? Just nu har jag inget bra att säga faktiskt. Att, det blir så mycket som bubblar upp sura saker som man är så besviken och så. Så att, nu får du inget vettigt ur med så. Nu är det jävligt surt bara att förlora den här matchen och inte gått vidare till kvartsfinal. Tack så jättemycket.